Ah, vad gör du? Du spelar inte in nu då? Vad är tanken? Ja, det var något lite sådär vet. Och flackor. Ja, men jag trodde det var det vitning. Lade du inte dig det? Nej. Nej, alltså jag vill inte göra några vita ner mina grejer själv. Aj, sen låter farligt. Har jag dålig andedräkt eller vad är det frågan om? Wintex. Får man tippex med på köpet då eller? Tippexa. Ja, vad är det där till en handläkare? Vad är det där med? Vad är det där med? Nej. Vad läskigt. Fy vad läskigt. Jag har tänkt på detta så många gånger. Måste du det? Ja, tydligt. Fy, jag har aldrig suttit i ett flygplan. Ja. Nej, jag känner att det börjar bli darrig i fötterna redan nu. Men du, tänk på det. Det står tand. Så det var ju ändå ja, det var tand. Ja, det var luring alltså. Ja. Det var det första jag tänkte så här, tanden måste jag med aldrig. Göteborg 19 juni. Alltså är det den Nej. Jag köpte den 19 juni. Ja, du får ta den, du får ringa och beställa när du vill. Nej, man går in på nätet bara. Ja, den arbetskamrat som fick detta i 30 års present. Jaha. Han löste aldrig in det. Nej. Men jag vet att du när vi åkte ja, jag såg det, men ni måste ha tagit ett dyrt ställe, för jag vet ett ställe som är mycket billigare om du kör mot Borås. Ja, men det är där du ska. Nej, men det står ju Göteborg. Ja, men det är Vårgårda är det där vi åkte förbi när de har kört så. Thomas Eriksson hoppar i det. Jaha. Det finns ju kort på han ut på nätet, vet du. Jävlar vad fräckt det ser ut. Åh,
herregud, kommer pissa på mig, för de spelar ju ingen film. Nej, det får du betala själv, vet jag. Ja, precis. Nej, det var det. Vad står det här? Innan hon äter procent får berätta att hon undertecknar uttag av varor tjänster av ett belopp av ett extra hjärta. Ja, för att när du står där... När jag står där och hoppar där så behöver jag ha om. Ett extra hjärta. Herregud. Ja, tack om jag dör då. Det är ju jätteroligt. Men vart du lite sådär... Överraskad, ja. Det var, jag har tänkt på det flera gånger. Jag vet att du pratade om det när vi åkte förbi där en gång. När det var mycket hopp där, då sa jag att det skulle jag vilja göra. Så ja, men jag vet inte om jag skulle våga, men ja. Nu får jag göra det. Tror du att jag har haft kul med detta? Tror du att... Jo, det måste jag. Alla har pratat om tänder. Och så står det ju tand. Ja, det var bra. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Jag vet att jag stod här, men jag trodde att jag var tvungen att hoppa också. Men vi kanske ska lägga in de extra pengarna där i den då. Så får ni två hoppa tillsammans utan instruktör. Ja, men som självutlösare så kommer få lite läskigt. Ja, det blir bra. Det blir en bra present. Och så ska det få bli en solig dag först bara. Visst är det lite pirrigt i magen när man tänker på det? Det kommer ju vara pirrigare när jag ska flyga upp för flygplan första gången i mitt liv. Och sen ska jag hoppa ur skiten också första gången jag åker flyg. Första gången jag ska flyga. Och sen måste jag hoppa av. Hur roligt! Nej, jag har inte flyget nu. Nu, paffar du. Så, hej då. Det blir ju roligt. Så! Det isglass där uppe. Torkar du inte av det? Nej. Ja, du kan nog sluta filma nu, va?